morgon och glad påsk på er. Idag är det skärtorsdag. Och jag är väldigt trött. Syns nog. Nils vaknade vid 4:15 och jag kom väl hem från jobbet vid 12 i natt. Så man är lite sliten idag. Sebastian har varit på jobbet så att det är jag och barnen hemma just nu. Och solen har tittat fram idag, den här skärtorsdagen. Vilket det stod att det inte skulle göra. Och jag tänkte på det, det känns som att det nästan alltid är fint väder kring påsk. Även om det inte ska vara det. Så är det väldigt ofta som solen tittar fram. Jag har sovit med en sån här heatless curler så att mitt hår har väldigt mycket volym och är lite överallt. För att jag har väldigt mycket torrschampo i det också. Så att det ser ut lite som det gör just nu. Men det är ingen idé att tvätta det för att imorgon på långfredagen så åker vi till sommarstugan i Björbo. Så vi åker dit över dagen bara. Och tänkte grilla lite, äta lite med familjen och så tänkte jag att vi skulle ha med oss någon fika. Så att vi ska väl ta och baka lite bullar. Vågar man säga det högt? Innan det blir... Eller säger jag det högt så blir det kaos. Jag håller på det lite. Sebastian kom hem med en påskblomma till mig häromdagen. Och jag, alltså den är så fin. Är det någonting som jag verkligen älskar så är det gula och vita rosor. Och jag älskar rosenbuskar liksom. Så att den här, jag hoppas att jag kan få den att överleva för att jag är inte så himla bra på rosor i kruka. Men det såg ut som att den skulle vissna första dagen. Men så läste jag på lite och tog lite tips av det. Och nu har den klarat sig. Men gula rosor, det är nog, ja, det är nog den vackraste blomman jag vet. Och vita rosor. Och pioner. Men ja, de är så fina. Det är kaos just nu. Frukosten står fortfarande kvar på bordet och jag håller på att försöka sminka mig. Samtidigt som barnen drar i mig. Varför gick jag hit? Jag har inte ens en spegel. Men också att min sminkborste som jag använder som mest är trasig. Jag har nyligen börjat använda ett contourstick från Isadora. Tidigare har jag använt ett cream blush i en brun färg som contour och bronzer. Men jag tänkte att testa de här nya, för de här hade jag inte sett förut. Så nu har jag testat det en stund och det är jättebra. Alltså det var så pigmenterat och så lätt att arbeta med så att den är jag väldigt nöjd med. Jag håller på att prova en massa grejer nu inför bröllopet. Just på grund av att jag är ju inte... Jag vill inte ha hur mycket smink som helst när jag gifter mig. Men sen vill jag inte heller att jag ska se ut precis... Alltså, eller jo, jag vill ju att jag ska se ut som jag. Men jag kanske vill ha lite ögonskugga eller sånt. Och det är ju inte jag så van med att ha. Så jag beställde faktiskt 3 ögonskuggor ifrån Kaja. Som jag fick hem här i veckan. Och de var jättefina. Men, och sen som sagt håller jag på att testa lite andra grejer. Så att jag har börjat testa det där contoursticket. Oj, du är så trött.
Och sen är det från Isadora ett cream blush. Jag använder egentligen bara krämgrejer för att jag tycker att det känns bäst. Eller liksom känns som att det kommer in på huden bättre. Ska mamma också bli påskkärring? Ja, ska ni vara påskkärring här sen? Mamma! Ja? Jag kommer! Det är påskdisco på förskolan idag. Och barnen är bara där mellan 1-3. Och diskot är klockan 10. Så att vi får gå till förskolan 2 gånger idag. För barnen som, om barnen är lediga så fick de komma om de hade föräldrarna med sig. Så att jag ska på påskdisco med barnen. Ska ni få vara påskkärringar då? Får se vad Nils orkar. Han är supertrött. Får se om mamma orkar. Efter några koppar kaffe. Färgen som jag har på mitt rouge är Apricot Nude. Den är jättefin. Aprikosfärgad. Jag kanske ser ut som en påskkärring nu. Det tror jag säkert för att jag ser inte riktigt i viewfindern hur jag ser ut. Men det gör ju ni. Så ser ut som en påskkärring så passar jag väl in i alla fall i temat. Eller hur? Ska jag berätta att du har börjat gått? Du kan gå! Du kan gå nu, Nils! High five! High five! Okej, okay, hej då! Oj, är du trött? Kolla. Så ska vi ta din pepparkaksdräkt kanske. Jag fick ju hem en massa garn häromdagen. Som jag hade beställt från Adlibris. Och jag fick ett 10-pack. Som jag har köpt. Och sen köpte jag även 2 till i den färgen. Och så här ser den ut. Nu syns det kanske inte helt rättvist färgen i kameran. Men jag tror att den det är i alla fall en mörkbrun färg. Och jag tror att den heter Chocolate. Just den här färgen. Från Loopy. Som är ett isländskt ull. Och jag ska göra en tröja till mig själv. Jag köpte även 2 i den här färgen som heter Mimosa. Och ja, jag sitter och funderar här för att jag hade liksom en tanke för att jag tycker att det är väldigt fina färger och de är fina tillsammans. Så jag tänkte att tröjan kommer ju i huvudsak att vara brun. Och sen kanske jag lägger till något mönster i det här gula. Men jag är lite osäker för nu började jag. Jag håller på med själva kragen för jag börjar ju upp till. Nu är det pinnar överallt här. Eller stickor. Så det här kommer ju bli kragen. Och sen nu har jag ju börjat sticka i det gula. För att jag vill göra som 2 smala band av det här gula. Så att det kommer bli brunt, gult, brunt, gult, brunt. Och sen kommer själva tröjan. Så det är liksom, ja, jättesvårt att förklara hur jag tänker. Det är knappt så att jag själv vet vad jag tänker.
Men nu, ja, som sagt, jag vet inte om jag ska... Men nu blev det jättefint väder. Det blir jag glad av. Jag har inte pratat om bröllopet på jättelänge för att jag har inte vloggat på så länge. Det slog mig häromdagen när jag gick och tänkte på bröllopet att nu är det inte många dagar kvar. Och då av en ren slump så satte jag mig vid kalendern och började räkna dagarna. Och just den dagen som jag valde att räkna, då var det 100 dagar kvar. Så att nu är vi under 100 strecket till bröllopet. Och jag har fått hem bröllopsklänningen. Jag beställde en förut, för er som har kollat på mina vloggar. Jag beställde en. Den satt inte så som jag ville att den skulle göra. Så jag hittade en annan klänning på sista chansen. Så jag hittade den väldigt billigt. Och den var jättefin. Och när jag hämtade ut den och liksom fick prova den för första gången så var det verkligen... Då blev jag nästan tårögd. För det kändes så bra. Så nu har jag sprättat upp den. Ni hörde rätt. Jag har alltså sprättat upp min bröllopsklänning. Som jag var så nöjd med. Och som jag har fått hem. Den var lite stor. Och lite... Ja, lite stor här upp till. För jag har inte så jättemycket att ge här uppe. Som de kanske trodde, de som hade gjort klänningen. Så jag var tvungen att sy in den ändå. Men nu har jag valt att göra om den upp till. Så att jag har sprättat upp ganska mycket och klippt ganska mycket i den där klänningen redan. Och jag filmar ju det här. Så... Jag kommer inte att visa er nu, men jag har tänkt att ni ska få se i en vlogg. Så min tanke var ju att ni ska få följa med på den här klänningsförvandlingen, eller vad man ska säga. Jag har ju filmat från själva allt som jag har gjort redan med klänningen och hur den såg ut innan och allt som jag gör steg för steg. Så kommer det komma ut som en video direkt efter bröllopet. För jag kommer inte att visa er nu hur klänningen ser ut, självklart. Men ni kommer att få se den när bröllopet har varit. Då ska ni få se hela förvandlingen från när jag fick hem klänningen tills att den är färdig. Och jag var jättenervös, men nu är jag är faktiskt inte jättenervös längre, utan... Förhoppningsvis så kan jag trassla mig ur det jag har skapat. Den här ingefärsshoten blev inget bra. När jag gjorde den. Den blev lite bäsk. Och konstig. Men det braiga i den borde ju finnas kvar. Trots att den blev äcklig. Så att jag dricker den då. Svartpeppar och gurkmeja ska man tydligen ha tillsammans. För att det är någonting i svartpepparn som... Gör så att mer av det braiga i gurkmejan ska aktiveras. Ja, sök upp det. Så förstår ni kanske lite mer vad jag menar. Så det är lite intressant. Så det var den shotten. Jag kanske ska ta en till. Medan jag ändå håller på. Ettan. Mm. Jo, du kan. Det man kan blanda bara. Affan var ju här. Om man blandade, det var en dag. Det är en dag.
blir det lite glass. Den där vill jag ha. Var den? Ja, vi hann inte mer än gå till förskolan och hade ju tyckt att det var läskigt. Så att vi vände. De skulle få glass på förskolan, så nu vill jag glass här hemma. Nu ska jag, det här var Nils, men mamma, jag måste smaka. Det här var ju en ny Twister. Mamma, kan ni så ingen glass? Nils ska få den här glassen. Mamma ville bara smaka lite. Ja. Den, min glass. Den slår ju inte originalet i alla fall, men den var god. Jobbet om någon timme. Jag ska ju tillbaka till förskolan och lämna barnen. Inte på några disco, utan de ska ju vara där tills att Sebastian slutar och kommer och hämtar dem. Och jag ska till jobbet. Och jag slutar 11 ikväll. Jag känner mig redan liksom trött, så att jag kommer behöva koka en panna kaffe. Kan du smaka lite deg? Ja. Det där är deg. Mm, lite. Är ni sådana som tycker om att äta bulldeg? Ja. Ja, du tycker om det. Mamma tycker att det är väldigt, väldigt äckligt. Jag har aldrig förstått mig på det. Barnen ska få leta påskägg imorgon. De här plåtäggen köpte vi på loppis förra året. Hur fina som helst. Och då slängde jag faktiskt alla våra pappersägg. De här blir liksom lite trevligare. Men sådana här pappersägg kan ju bli lite snuskiga. Jag vet inte hur det här blir. Men den här ska Harry få. Han älskar sura godisar. Och bilar och sådana där apor. Jag ska få lite mynt. Ja, det blir nog kanske något sånt här. Då är vi vid sommarstugan då. Men det är inte sommar. Långfredag. Här var det. Här förlovade vi oss. Eller hur? Ja. Mm. Det var ju påsk då också. Fast det var inte just det här datumet. Men det var påsk. Mm. Var det? Och nu ska vi gifta oss om mindre än 100 dagar. Typ 3 månader snart. Mm. Måste det bli. Hur känns det då? Känns bra. Jag har inte så mycket annat att säga. Nej, jag vågar inte säga något. Nej, nej, det är klart det känns bra. Självklart. Mm, det är så gott med jordgubb. Men snart stressar vi kicken igång. Kickar väl stressen igång, så då blir det väl. Ja. Mycket att göra. Så är det väl. Ska Harry också ha jordgubbe?